Hejsan allihopa, ja, idag blir det matlagning. Jag ska göra köttfärslimpa med bacon. Jag heter receptet på Aftonbladet. Så du vet det. Och det första man ska göra det är att sätta ugnen på 175 grader. Fast det har inte jag, så det blir 180, säger vi. Så. Sen ska man blanda strövröd och mjölk i en skål. Det ser lite hårt. Det ser svårt. Och var så svårt. Jag vet. Vad behöver man inte? Det kan vara 0,75 deciliter ströbröd. Nästan. Ja, och sådär. Sådär. Och mjölk. Det var 1,5 deciliter. En. Och 1,5. Ska man sätta och blanda det där. Jag vet, jag fortfarande lite skit i mig. Ska jag göra något mer sen? Det ser jag. Ska jag få sätta och svälla i 5 minuter. Och jag tänkte göra det i en brödform. Det är väldigt enkelt att göra det. Ja, nu har jag fått svälla i 5 minuter. Så nu ska jag i med färsen. 500 gram. Ett ägg. Salt. Så. Svartpeppar. Ja, jag glömde nästan löken. Den är riven. Det var lite ovanligt att riva lök. Men det gick. Ska vi se hur det här går. De är i allting. Ser jag för stora bitar. Så var det också. Helvete. För stora bitar. Var det lätt att riva. Thank you.
här till en limpa. Jag lägger i där, ska jag låta ut där så mycket det bara går. Det ser ju rätt bra ut. Jag vet hur far du. Jag köper slimpen med bacon. Tjockis. Håll dig iväg du. Jag äter rå bacon. Nej, då, jag vet inte att du kan... Se vad elak hon är med mig. Ja, jag vet inte att han ska dö. Och det vet du så tungt. Ah. Så, vill du vara kort i trädet? Det är hårt om vi går i det. Så, smart. Så. Hur är det? Det är bra. Typiskt skulle jag köpa två paket. Oj, ja. Det blir vad det blir. Ser ju hur svårt det ser ut på dem. På dem här. Lägg på fat. Så lyckades in i ugnen i 30 minuter ungefär. Just det. Jag var till det i ugnen.
70 minuter. Nu är jag inne och goa sig. Under tiden ska jag diska, göra ordningssåsen och koka potatis. Nu håller jag på att göra ordningssåsen. Jag har i 2 matskedar vetemjöl, 2,5 deciliter vartagningsgrädde, 1,5 deciliter vatten som jag ska vispa ut. Koka upp där under vispning med buljongtärning, en hel buljongtärning, så det är mycket sort. Jag har, jag tror det jag hade hemma, det vill säga hönsbuljong. Soja, 1,5 tesked soja. Sås helt enkelt. Inte ett dugg på vånen. Och limpan ser bra ut. Det är 12 minuter kvar på den. Det här sjuda i 35 minuter. Var har du varit här? Det är så konstigt. Äntligen är köttklippan klar. Ska ta ut den. Ska ni få se. Rolig jag. Det är helt perfa. Och så sen. Det är också perfekt. Så nu ska det här få svalna riktigt ordentligt innan jag lägger in det i matlådan. Så jag är klar med den här
maträtten. Det var så svårt, det var ganska enkel maträtt. Och jag gick relativt snabbt ändå och kanske hur förkort med tanke på pengarna, men ibland får man lite till det. Jag hoppas att ni gillar den här videon, så ses vi snart nästa gång. Jag ska er.